talsmans misskallar. Jag är här med min vän Kex. It's Kex. Jag kommer lämna hans kanal i beskrivningen. Så om ni vill checka och sabba. Och gör gärna det. Men idag kör vi Hypixel. Skywars. Så då kör vi. Jag tycker det är mitt. Jag har flera yxor. Om du behöver yxor. Ja. Okej, där är några. Gå fram. Åh nej. Jag kommer ju dö. Jag fick en. Nice. Jag är lite OB. Åh nej, ja. Jag är ett halvt OB. Nej. RIP. Men då kör vi igen. Ja, just det. Jag glömmer alltid bort. Alltså, klipper du i dina videos, eller? Ibland. Det tar lång tid. Ja. Jag klipper ganska mycket. Fast det tar väldigt lång tid att klippa. Jag är inte så bra på det här. Ja, jag fick en enchantad dia. Yes. Åh, det är ju inte display. Men där kommer vi sticker nu. För det är några andra som sticker. Okej, jag har inga De block. fightas. Jag har ägg. Annabo. Hade väl jag armor. En kom. Han är... Han drack potion. Han har jättedålig armor. Så. Jag fick inte en. Behövde Du kan få bow. Ja, typ. Det är inte så bra nivå. Ja, jag fick upp den nu. Så. Du kan få en sån här. Behöver du svärd? Nej, jag har. Eller jag har dia-svärd. Oenchantat. Åh. Vänta, jag tror han är här. Eller, här var det... Här finns en sak som heter Enderscape här. Ja, det menar inte. Jag ska ta den nästan. Så. Nice. Jag går för den här också. Han är låg. Så. Jag tror vi kan vinna den. Åh nej, den är bakom oss. Åh, de kommer. Vänta. Oj, jäklar! Hjälp. Ja, bra. Ja, nice. Jag kommer En till. till som är. Han står bara här. Han har samma skill. Nej, jag kommer dö typ. Jag dör 2 HP. Jag dog. Och jag fick en. Oh, nice. Jag kan spika det. Okej, jag är ganska typ uppvärmd. Jag ska se. Eller inte riktigt, men alltså jag har inte kört på länge. Nej, jag också. Med skor. Okej, det är 2 i mitten. Jag bara lootar saker. Akta, de har bow. Ja, de kommer för dig nu. Försökte putta ner dem. Jag har inte spik av HP, så det kommer vara svårt. Åh nej, nu kommer han. Vi kom 2. Jag fick Jag mest. vet inte vad det där ljud, men jag klipper nu. Sorry, jag glömde... jag pausade videon och sätta på det. Men Du kan få bort som det där. jag bygger till. Vi glömmer. Akta dem ser. Nej. Jag klarar mig precis. Jag kan splasha den här. Jag har heal. Ja. Men jag kastar massa ägg på. Han har kvar ägg, tror jag. Och det kommer en bakifrån. Nu rör han. Det laggar lite. Ja, det laggar. Jag kan se det. En
Oj. Shit, jag såg. Är det serverlag eller? Jag tror det, för jag laggade också. Ta en sån här. Det vill jag ta. Okej, då får jag den. Ska vi sticka den 19 extra? Åh nej, någon boar. Jag klarar mig. Jag ska dricka snabbis. Okej, nice. Vi kan... Nej, så trillar jag. Nej, jag suger med snabbis. Det är det jag säger. Ja, nej. men Han hade jag ax. klipper videon. Okej, vi är tillbaks. Mm. Ja, oj, shit, det laggar. Ja. Serverlag. Jag går ner i gruvan. Okej. Nej, de rushar oss. Nej, de är där ovanför. Den är ganska låg. Ja. Okej, men jag klipper. Vi är tillbaks. Det där var ett lag. Det är nice lag. Du fick en pilbåge. Jag fick ett svärd. Jag byxor. Jag har också skor till dig. Nice. Jag tror det är någon som vill bygga en hylla. Bing. Men jag bygger det bara. Nej. Skriv på De mig. andra är här. De andra. Jag ger er en bil. Alltså. Jag ser på bilen. Kan man rusha kanske? Nej. Jag rushar Någon nästan. ringer mig. En tjej. Nej, vad det laggar. Okej, så. Jag ska bara se vem som ringer. Ja, jag dör hela tiden. Du kom tillbaks. Nice. Ja, det är level. Jag lägger till den. Vänta. Hej. Jag spelar in nu. Har du Apple? Här. Hej. Har du Iron chestplate? Nej. Du slängde ner den där. Men ja. Jag vill ha Jag spel. tror det där ska vara det sista, sen ska jag sluta räcka. Kör ni Eskil? Nej, jag kör Skywars i Hypixel. Okej. Ja, det gäller mig också. Ja, jag kan bygga hela vägen. Akta, de är igång. Ah. Nej, RIP, jag dog också. Ja. Nice. Okej. Ja, men Ja. det kan vara allt för video, så vi ses nästa video. Hejdå. Hej då.